Hej och välkomna! Det här är Ett skepp kommer lastat, en podcast från Piratpartiet. I den här podcasten tänkte vi prata lite om samhälle och teknikutveckling, aktuella nyheter utifrån ett piratperspektiv. Idag har vi ämnen på agendan. Vi ska prata om huruvida man kan ha upphovsrätt till API:er och vad som händer ifall Amazon köper Canonical. Jag heter Mattias Rubensson, jag är partisekreterare för Piratpartiet. Och jag heter Henrik Passmark, jag är vicepartiledare för Piratpartiet. Men om vi börjar med den här API-fenomenet. Då är det ju så att för ett antal år sedan, alltså det här hållit på länge, jag undrar om inte, kanske 2015 eller något sånt, så stämde Oracle då Google för upphovsrättsintrång. Och vad man menar är att Google, genom att ha utvecklat Android, och i Android har implementerat API:n från Java, har inkräktat på Oracles upphovsrätt. Oracle har ju då utvecklat Java och äger då upphovsrätten till Java. Och Oracle menar då att de även äger upphovsrätten till Javas API. Det här har då tragglat genom amerikanska domstolar i massa år och det ska nog komma upp i högsta domstolen i år, verkar det som. Jag vet inte, kan du förklara vad ett API är på ett lättförståeligt sätt? Inte egentligen, men jag kan göra ett försök. Om jag inte minns helt fel så står det väl för typ Application Protocol Interface eller något sånt. Och så som jag har tolkat vad ett API är, från att ha fått det berättat för mig av någon som är mjukvaruutvecklare, vilket jag själv absolut inte är, så är det alltså ett sätt att för olika liksom system eller databaser och sånt att prata med varandra. Mer specifikt så här att på en given signal via ett API ska kunna förvänta dig ett givet svar. Ja, det är lite en kod för att prata med ett visst program. Precis. Så det är ju, alltså, det har ju interface i namnet. Så det handlar egentligen om att få program att prata med varandra, som jag har förstått det. Och vad Oracle hävdar då egentligen att de på något sätt äger lexikonet för att få prata med Java. Så ingen får prata med Java utan deras tillåtelse. Precis. Vilket är rätt absurt då, på många nivåer. Till att börja med, för så upphovsrätten ska ju täcka någon form av konstnärlig prestation som är unik och så vidare. Och det är svårt att se hur en API är det. Och framförallt så är ju en API, det är ju inte själva Java-programmet. Det är ju någonting som ligger utanför Java-programmet. Det är ju hur man pratar med det. Det här blir ännu märkligare av att Oracle har ju gjort samma sak mot Amazon. Så Amazon har ju S3, en väldigt stor sån virtuell host-tjänst kan man säga. Och då har man ju en viss API för att prata med Amazon-servrar. Så man skickar en viss sånt här. Kan jag få det här från den här virtuella servern och så vidare. Och när Oracle då vill konkurrera med S3 så vill man ju ha samma språk, eftersom alla som har byggt applikationer för att funka med S3 har ju lärt sig det här språket för att prata med S3. Så då implementerar Oracle exakt samma till sin konkurrerande tjänst. Vilket tydligt visar också varför det vore en dum idé att tillåta upphovsrätt på API:er. För då kan man, den här konkurrensen kan då inte uppstå längre. Jag måste bara flika in en sak här, för jag sa fel förut. Det står inte för Application Protocol Interface, så för Application Programming Interface. Men jag tror inte att det påverkar egentligen det vi säger här i någon större utsträckning. Nej, det är väl en mindre sak. Men rätt ska vara rätt, som man säger. Precis. De beskriver i och för sig en bra metafor här som jag såg nu i och med att jag bestämde mig för att kolla upp det. Är att de beskriver i och för sig, de beskriver API som en slags, om man tänker på det som en meny på en restaurang. Så kan man beställa olika rätter och sen så kommer liksom köket kommer att göra det du beställer och du vet inte riktigt hur de gör det eller exakt liksom när och var, men du behöver inte veta det. Och enligt den här beskrivningen så listar en API ett antal operationer som utvecklare kan använda tillsammans då med en beskrivning på vad de ska göra, och de behöver inte veta till exempel hur det underliggande operativsystemet funkar eller hur en dialogbox funkar, utan de behöver bara veta att de kan liksom
att de kan få det. Och API:n liksom beskriver vilka operationer du kan använda för att få det. Jag kom på en liknelse man kan göra då som kanske går att relatera mer till människors vardag. Om man har en bilmotor, så hur man pratar med den bilmotorn som förare är bland annat genom ratten. Och ratten pratar ju med motorn genom en standardiserad uppsättning, kommandon, som en API. Och om då någon hade kunnat äga API:t motsvarande ett styrhjul, vad heter det? Ratten. Ratten, ja, precis. Så hade vi kanske fått en situation där till exempel bara Ford fick göra rattar. Ja, precis. Det var faktiskt en ganska bra liknelse. Och just för att du kan ju använda ratten utan att ha en jädra aning om hur bilmotorn funkar. Ja, precis. Och någon kan tillverka en ratt utan att egentligen förstå hur motorn funkar genom att titta på standarden och säga, ja, det ska åt höger. Då ska man dra i den här saken, liksom. Men är det här ändå ett typexempel på hur upphovsrätten kanske fungerade på ett sätt, huruvida det är bra eller dåligt kan man naturligtvis diskutera när det gällde fysiska ting. Mm. Och sen hur det då egentligen helt har spårat ur när vi har fått då den här typen av digital utveckling och ganska snabb ny teknologi, när man liksom hanterat det som saker på ett sätt som inte riktigt passar vad det är för någonting. Men jag tänker att det är att i vår fysiska värld, före den digitala revolutionen, så fanns det på något sätt en tydlig åtskillnad mellan vad som var information och vad som inte var information. Så det var enkelt att titta på en bok och se den här innehåller information, här kan vi ha upphovsrätt. Och sen tittade man på en ratt och så såg man att det här är en pryl. Även om det såklart är en grumlig uppdelning redan innan digitaliseringen. Men med digitaliseringen, när i den digitala världen så är ju allting information. Allting ettor och nollor. Och när den digitala världen då kommer tillbaka in i den fysiska, ja, så blir det den här uppluckringen i, ja, men allting är information. Allting kan på, i någon mening omfattas av upphovsrätt. Vilket det leder till de här absurda konsekvenserna. För att rattexemplet är ju inte helt omöjligt i en framtid när interfacet mellan ratten och motorn är digitalt. Vilket inte är omöjligt att tänka sig i dagens värld. Nej, alltså jag tror redan att det är så i de flesta elektriska bilar. Ja, precis. Då får vi ju problemet just att att du har liksom ett digitalt servo. Jag tror det. Så då har du ingen annan än en biltillverkare som får lov potentiellt då att utveckla en ratt som funkar med den bilen. Det som skulle kunna hända då, och det man får hoppas på, är ju att någon vettig person hittar på en bra neoratt, så att säga, och tänker, om det här är en bra standard, då öppnar vi upp den så att alla kan använda den. Mm. Det finns ju en del såna, alltså en del personer som tänker så. Och det intressanta är att det går ju sällan, det är inte ofta det går helt åt helvete för dem liksom, vilket upphovsrättsindustrin väldigt ofta vill göra gällande. Nej, precis. Och det tråkiga i en sån situation är ju att vi som samhälle blir beroende av enskilda aktörers välvilja. Absolut. Och det, jag menar, just att sätta sin förhoppning till enskilda personers välvilja på det sättet, det är ju minst sagt skakigt. Ja, och i fall med upphovsrätt så är det ju ofta så att den har överförts från en enskild person till det företag där personen jobbade. Så att det inte ens finns någon enskild individs välvilja vi egentligen kan lita till. Nej, så är det ju dessutom. Utan det är ju bara om man kan göra som typ Elon Musk som faktiskt bestämmer att öppna en del patent, öppna en del Tesla-patent. Men det är också lite så här, det vore mycket bättre med en upphovsrätt som var mera modern. Ja, precis. En sista poäng då när det gäller det här med API och så. Ofta utvecklas ju tekniken genom att en annan aktör tar en produkt och bygger om den lite grann. Så om man tar en sån sak som SMB-protokollet, som då användes för att flytta filer över nätverk. Vilket protokoll menar du? SMB. SMB? Det är inte för länge sedan. Det används fortfarande, fast det heter SIFS numera. Ja, okej. Okay. Men det är inte original SMB. SIFS är byggt på något annat, tror jag. Ja, det är det nog. För att grejen med SMB, om jag minns rätt, var att det kunde bara användas mellan Windows-datorer. Det var Microsoft-standard och de höll den sluten. Ja. Och sen var det någon då som reverse-engineered hur SMB funkar. Så att han utvecklade ett nytt protokoll som heter Samba.
som kunde prata med Windows-datorer, eftersom han listat ut hur SMB pratade, men också med Mac-datorer och med andra datorer. Och då, därför blev då Samba standard för att prata över nätverk. Jag kan ha fel på någon detalj här, men den generella storyn stämmer i alla fall. Och det här kunde ju han göra därför att det inte var olagligt att implementera API-t för SMB. Han fick lov att prata med SMB så länge han lyckades lista ut hur SMB funkade. Mm. Och det är ju så mycket innovation går till tekniskt. Det verkar som att SIFS bygger på SMB-protokoll, men precis, att det är mer eller mindre som du säger, verkar det som. Mm. Problemet med det här känner jag, alltså förutom då, eftersom det här blir så aktuellt i tvärsnittet teknik och juridik, va? Mm. Är ju att, åtminstone som jag hörde då, om en av de initiala förhandlingarna i den här processen mellan Google och Amazon. Nej, Google och Oracle, förlåt mig. Så hade vi alltså en situation där två ingenjörer står och argumenterar fram och tillbaka, medan de åhörande juristerna inte hade särskilt bra koll på vad det var de faktiskt pratade om. Mm. För vi har ju liksom, upplever jag fortfarande i juridikkåren, och kanske, alltså om man ska vara riktigt krass, utanför de grupperingar som antingen håller på med det som yrke eller som är specialintresserade, en ganska dålig förståelse för vad digitaliseringen innebär och liksom vad den får för konsekvenser när den möter juridiken. Och just att det är processer som funkar ganska olika. Jag upplever att vi saknar korrekta metaforer. Så är det ofta. Inom juridik och politik. För den nya tekniken. Att, precis som nu försökte vi prata om API och vad som är rimligt i upphovsrättslig mening. Ja. Genom nya metaforer och så. Men om man strikt är kvar i den juridik vi har, så hamnar man kanske i ett annat sätt att resonera. Ja. Och det där var ju väldigt tydligt om man tänker runt Pirate Bay-rättegången. Vilken metafor som skulle vara korrekt var ju en stor debatt liksom. Är det här en allmän anslagstavla? Är det här en informationsförmedlingstjänst? Hur ska vi förstå en torrent tracker och hela det paketet? Det avgör ju hur vi hanterar objekten juridiskt. Ja. Jag kan tycka, alltså, vi har ju inom många områden i den här Sverigen, även om det kanske inte är just på immaterialrättsområdet, men tack och lov så finns det ju ett litet och förhoppningsvis växande antal jurister som faktiskt är lite mer intresserade av att förstå det här, och som är också lite mer intresserade av de värden som kan genereras av vad man skulle kunna kalla för en digital öppenhet. Men de kännetecknas ju ganska ofta, alltså de exempel jag sett kännetecknas ganska ofta av att de är mer eller mindre jämnåriga med oss. Jo, men precis. Vi är väl båda två i 30-årsåldern, kan man väl fylla i då, när man ändå har nämnt det. Ja, det var generöst. Jag har en bit kvar till 30-årsåldern. Du kanske har en bit kvar, och jag är en bit över, så då jämnar det ut sig. On average så är vi i 30-årsåldern. Precis. Jo, men precis. Så juridiken och politiken har ju en viss lagg. Mm. Men jag börjar känna att nu har den laggen varit väldigt lång. Ja, den laggen har ju liksom ett värde i att den kan hjälpa till att garantera en viss stabilitet. Men precis som du säger, den har varit lite väl lång nu och det börjar bli lite tröttsamt ibland faktiskt. Ja. Ska vi gå till nästa ämne? Ja, det tror jag. Du hade hört något rykte om att Amazon kanske kommer köpa Canonical. Kan du utveckla det? Det här är ett ganska långsökt rykte. Men min källa då till det här protoryktet, får man väl kalla det. Det är en spekulation från en herre som heter Gartner. Men jag kommer inte ihåg vad han heter i efternamn. Han driver en kanal som heter The Linux Gamer. Och han menade då i samband med att Ubuntu lanserade Ubuntu Pro för Amazons virtuella servrar på Amazon Web Services, så började han spekulera i att det var känt att Canonical letade efter en köpare, och han funderade på om det eventuellt skulle kunna vara Amazon. Varför trodde han just Amazon? Dels därför att du hade ju det här, alltså att du har då Ubuntu Pro som är exklusivt för Amazons servrar. Mm. Och sen också för att du hade ju det här debaclet med Ubuntu, om du känner till det. Vilket?
Jag tror att det var Ubuntu 16 eller 18. Jag kommer inte ihåg, jag tror att det var 16. När allting du postade i den interna sökbaren skeppades över till Amazons sökmotor. Oj, vad var syftet med det officiellt? Det vet jag inte, men det blev ganska mycket... Det blev inte så jättebra PR av det, om man säger så. Nej, det kan jag tänka mig. Jag tror att det var... Det sägs att det var ett sätt för Ubuntu att monetisera sitt operativsystem. Men jag undrar ju lite grann vem som implementerade. Och jag tror att det viktiga var att det här var en opt-out feature. Så att den var liksom enabled by default också. Mm. Jag vet att många löste det genom att plocka bort Unity Desktop. Så det här var ju innan de pensionerade Unity till slut liksom. Ja. Men det var ju inte jättesmart. Nej, det låter som en väldigt, väldigt dålig idé. Okej, så de har haft någon slags samröre med Amazon tidigare och så? Det har funnits lite kopplingar. Mm. Så att man tänker sig väl att om nu... jag vet inte om Mark Chatler fortfarande äger stora delar av Canonical. Men om han nu är intresserad av att sälja så tänker man sig att det skulle kunna vara Amazon. Mm. Ja, ja. Varför skulle Amazon vilja köpa det? Det är en mycket bättre fråga. Men jag tänker att om du tittar på... Om du tittar på hela liksom fan-cocktailen så att säga. Mm. Så är det egentligen bara Amazon och Facebook som inte kontrollerar varsitt eget operativsystem. Ja, ja, för Google har Android och Microsoft och Windows, tänker du. Och så har Apple då iOS. Och... Ja, Google har även Chrome OS egentligen. Ja, det är väl en fork av Linux, eller? Det är en Linux-fork, men de kontrollerar ju ganska mycket den forken. Ja, ja. Mm. Och sen har ju Google Fuchsia också, men det har inte blivit något av än. Nej, det är väl nästan mest rykte än så länge. Ja, det finns ju, men det är ju högst experimentellt. Men strunt samma egentligen. Annars har du ju liksom... Apple har ju sitt eget och Microsoft har sitt eget. Men Amazon och Facebook har inget. Och framförallt Amazon skulle ju kunna vara intresserad av det eftersom de säljer hårdvara. Ja, ja. Det är inte Gartner som tänker så, det är jag som spekulerar, men... Mm. Det är liksom med sikte på Alexa då, eller? Ja, inte bara, tänker jag. De har ju sina plattor också. Just det, ja. Den kör de ju på sin egen Android-variant idag. Mm. Men det är ju tänkbart att de då, i samband med, om de nu skulle köpa Canonical, kanske utvecklar någon slags väldigt pro-variant av Ubuntu. Mm. Det är möjligt, var de också skulle, alltså Ubuntu server och Ubuntu liksom, alltså den delen är ju väldigt populär. Mm. Och det är ju faktiskt den kommersiella delen av Ubuntu. Så att det skulle kunna vara att de vill ha den. Ja, att de helt enkelt vill köpa kontrollen över. Ja, precis. Över den som ändå används mest liksom. Men det finns ju inga, jag kan däremot, alltså som sagt, det här ska nog behandlas som ett ytterst neonatalt rykte. Mm. För jag kan och definitivt inte liksom ett aktivt försök att smutskasta Ubuntu, för jag har länge gillat Ubuntu på många sätt. Men ja. Men jag känner liksom att i och med att alltså det är typ så här, det hörs i grapevine och man får se vart det tar vägen. Mm. Jag tror att det skulle vara ett ganska kontroversiellt beslut om det nu blev så. Ja, det var väl att för det närmsta vi har nyligen, det är ju då att IBM köpte upp Red Hat. Ja. Och det var väl ändå hyfsat kontroversiellt. Det var hyfsat kontroversiellt, men jag tror inte det blev jättestort ramaskri om det. Nej. Nej, för Red Hat har ju alltid haft liksom den kommersiella framtoningen. Och de som använder Red Hat OS är väl redan rätt glada IBM, så att säga. Ja, och jag tror väl, om man ska vara helt ärlig, så betraktar man nog IBM... som ett ganska mossigt företag. Ja, man är inte så rädda för dem. Nej, de har ju visserligen Watson, men liksom det känns som att det känns som att de har jobbat mer med informationsprocessning och IT-drift än just den här riktigt riktigt rena övervakningskapitalismen. Ja, precis. IBM, de tillhör ju den gamla skolan och de var ju farliga på den tiden när de försökte styra vilka program man kunde köra på deras datorer. Mm. Visst var det så att IBM hade ett
konkurrensrättsligt problem med amerikanska justitiedepartementet ett tag. Så att justitiedepartementet hotade med att utreda dem för monopolsituation. Eftersom, jag för mig det var så här i alla fall, att IBM då kunde kontrollera vilka operativsystem som kunde köra på IBMs datorer. Och då var IBMs egna. Och det var på grund av det här som de öppnade så att Microsoft kunde göra Windows. Någonting åt det här hållet. Det är i alla fall väldigt länge sedan som IBM var farligt. På det sättet. Så kan det säkert vara. Det är mer än jag känner till. Sen är det väl, alltså jag tänker på lite så här, något som Rick sa när jag pratade med honom för ganska länge sedan. Mm. Om liksom vad som har hänt med de här gamla IT-jättarna och var hoten kommer ifrån nu. Mm. Och han menar ju att de här gamla IT-jättarna, alltså IBM och i någon mening Microsoft också. Mm. De är liksom inte, alltså på den tiden när det begav sig, då var ju de liksom då var ju Microsoft ett hot. Ja. Men idag är de ganska, alltså det är ganska mycket ett liksom, alltså det är ju fortfarande så att Windows 10 är ju liksom the spyware OS på något sätt. Oh ja. Men det är ändå så att Microsoft är ganska så här, ja, alltså Microsoft har ju fortfarande sina problem. Dels så har vi då övervakningen i Windows 10 som ju ändå kan vara ganska påträngande. Också Office 365 och hela det paketet. Ja. Men man upplever kanske inte dem som lika hotfulla som de nya aktörerna. Det tror jag du är rätt i. Sen tror jag väl det är så här, Microsoft gör det de alltid har gjort. Mm. Om världen har blivit betydligt mycket värre. Ja, jo, precis. Medan Microsoft faktiskt inte har flyttat på sig så jävla mycket. Sen är ju frågan som jag själv tänker på. Alltså, det är klart, Microsoft skulle kunna göra enorm skada i Linux Foundation just nu om de ville det. Oh ja. Hittills har de väl kanske inte gjort det än, mer än vad andra aktörer har gjort, men man får väl se. Precis. Det var allt vi hade att bjuda på den här gången. Nästa podd ska vi bland annat prata om samtyckes pop-ups och hur många hemsidor som egentligen faktiskt bryter mot GDPR. Hej då! Mer än vad andra aktörer har gjort, men man får väl se. Precis. Jag funderar nu på om vi ska sätta stopp för det här avsnittet här och spela in ett till. För nu har vi hållit på och snackat i typ 25 minuter. Så kan det vara. Så jag tänker att vi sätter en paus här och så kör vi en till. Mm.